När Göteborg fyllde 300 år 1921 fick man skjuta upp firandet till 1923, och det känns ju igen. Det är ju nu som den berömda 20-talsklassicismen visas upp, och jag är väldigt nyfiken på avdelningen för konsthantverk och konstindustri. Men först tar vi en titt på utställningen i stort. Det var oroligheter på arbetsmarknaden det här året, så dagen för invigningen var det skottlossning och slagsmål på utställningsområdet mellan strejkbrytare och strejkande byggnadsarbetare. Men Gustav V kunde planenligt inviga utställningen den 8 maj. Ambitionen var att marknadsföra svensk industri, historia och kultur. Och detta var ju just då Sverige gick från ett jordbruks- till ett industrisamhälle. Och man ville samla in och visa föremål och kunskap som höll på att försvinna i den här omvandlingen. Även om man också blickade bakåt så var jubileumsutställningen i högsta grad med sin tid. Den som var intresserad av modernism och ingenjörskonst fann vad de sökte bland tåg och bilar och maskiner. Kanske hade de hunnit läsa Le Corbusiers nya bok som kom samma år. Och Albert Einstein blev uppmärksamma när han höll sin Nobelföreläsning. Om man jämför med Stockholmsutställningen 7 år senare, 1930, då funktionalismen slog igenom. Då ville man ju absolut inte se bakåt, bara framåt. Och modernism och funktionalism var det enda som gällde. Här i Göteborg blev däremot avdelningarna med allmogekultur, hantverks-, byggnads- och industrihistoria som ett jättestort museum. Svensk filmindustri visade 21 filmer om gamla hantverk. Här ur en film om tapettillverkning före 1850. Men också aktuellt hantverk fick uppmärksamhet. Utställningen var lyckad, även om ekonomin inte riktigt gick ihop i slutändan, trots 4,2 miljoner besök. Det var många för en stad med 230 000 invånare. Och man nådde ut i världen. New York Times gjorde en stor bilaga om utställningen. Och även om mycket revs efteråt så har göteborgarna ändå kvar väldigt mycket. Konstmuseum, Götaplatsen, Liseberg och mycket, mycket mer. Avdelningen för konsthantverk och konstindustri som vi snart kommer till beskrevs av en del som konventionell och lyxbetonad. Svenska slöjdföreningen hade ju allt sedan hemutställningen 1917 velat föra ut vackrare vardagsvaror även till arbetarklassen. Här i Göteborg visade andra delar av utställningen ny teknik, nya typer av enklare bostäder och mängder med handelsvaror. Detta är ett modellkök för mindre lägenheter i hyreshus. Och den här gungstolen kan man hitta på auktion idag. Ser man utställningen från Svenska Yllefabrikerna, och det är Isak Grünewald som har gjort bilderna. Nu ska vi äntligen gå in i avdelningen för konsthantverk och konstindustri. Här visar man upp det bästa Sverige hade. Svenska slöjdföreningen vill också visa att deras kampanj om konstnärer ut i industrin hade varit lyckad. Och det var nu 1900-talets stora formgivarnamn dyker upp, även om många ännu var unga och okända. Till och med en ung Alvar Aalto hamnade mitt i planeringen vid sitt första Sverigebesök 1920, men han lämnade inga spår efter sig.
20-talsklassicismen var en modern stil som bejakade ny teknik och nya idéer. Men man tillät sig att blicka tillbaka. I katalogen skrev Erik Wettergren om den rådande tidsstilen. Här hemma, skrev han, hade ändamålsenligheten och god teknik varit viktigare än en påträngande originalitet. Och då, menar han, söker man sig till det tidiga 1800-talet, alltså till empiren. Nu, 1923, var alltså klassicism, eller nyampir som man sa, modern. Idag säger vi ju 20-talsklassicism, Swedish Grace eller till och med Art Deco. Och det är eftertraktat idag. Och när det gäller arkitektur så säger man ofta nordisk klassicism. Typiskt för 20-talsklassicismen var det graverade glaset och föremålen i järn från Näverkvarns bruk. Vive Nilsson debuterade med en plåtig kaffeservis i meningslösa strutformer, som det hette. Han var ju före sin tid, och 7 år senare i Stockholm lät det minsann annorlunda. Svenska slöjdföreningen såg Göteborg som en förövning till den stora Parisutställningen 2 år senare, 1925. Där blev den svenska paviljongen omtalad och omsusad. Men nästan allt som visades och prisbelönades i Paris var med redan här i Göteborg. En del tyckte som sagt att interiörerna var för lyxiga, andra att de var för konventionella. Men Carl Hörviks stora studio med målade möbler i björk föll många i smaken. Numera ses ju lyxighet som ett plus. Jag har lagt märke till att när man kallar stilen Art Deco så plockar man ut enskilda föremål. Den här taburetten har sålts på auktion för stora pengar och kallas då gärna Art Deco. Men det kan man ju inte kalla själva interiören där den stod, eller hur? I efterhand ställer man gärna Göteborg 1923 mot Stockholmsutställningen 1930. Då den moderna, framåtblickande funktionalismen slog igenom. Stockholm var modernt, Göteborg gammalmodigt. Men om man jämför rumsinredningarna så är skillnaden faktiskt inte så stor som man skulle kunna tro. Klassicism och modernism fanns sida vid sida ganska länge. En Gunnar Asplund kunde ju konsten att förena dem båda. Utställningen i Göteborg var rykande aktuell på det sättet att man visade interiörer och föremål från Stockholms stadshus som invigdes samma år. Här ser vi stadsurnan av Henrik Krog och en del möbler av Ernst Bolén, Gunnar Asplund och Carl Malmsten. Här ute står soluret av Johannes Dahl som liksom mycket annat i gjutjärn blev prisbelönt i Paris 2 år senare. Den här stolen ritade Gunnar Asplund för den berömda biografen Skandia i Stockholm. En del av det vi sett från utställningen känns både välbekant och modernt, men annat kan kännas ålderdomligt och med rätta antikt. Kollar man vad som hände för övrigt 1923 inser man att det har gått 100 år. Jag har också en video om 20-talsklassicismen som stil på gång.